25 och 17. Lösekohonen svarar exakt och med ett närmevärde med två decimaler. Ska vi titta? Ska vi börja med A? Jag har ingen penna. Så, nu har jag kanske. Nej, ännu. Nu har jag penna. Okej, vi börjar med A. Så har vi 0,3. Duplicerar med 10 på till 3x. Är lika med 14. Och då har vi multiplikation. Då kan vi dividera den direkt. Med 0,3. Så den här blir 1. Så har vi bara 10 på till 3x kvar. Är lika med. Multiplicerar med 10. Då blir det 180 dividerat med 3. När vi multiplicerar med 10 så har vi 60. Och då kan man ta logaritmen på den. Så har man log 10 upphöjt till 3x är lika med log 60. Sen vi har den här log x upphöjt till p är samma sak som p log x. Så omvandlar vi den så har vi 3x log av 10 är lika med log av 60. Den här är 1, så har vi bara 3x är lika med log av 60. Det är där med 3, därför vi har 3 där. Så har vi x är lika med log av 60, det är där med 3. Eller, det här är exakt eller ungefär. Men mina räknare ska bara kolla. Bara ta fram min miniräknare. Jag har min miniräknare där. Som jag sa förut så tar jag med parentes. Så har vi log av 60 dividerat med 3. Så har vi 0,59 då. Och det är ungefär 0,59. 59. Ta B. Står här. B. Så har vi 10 upphöjt till x plus 10 upphöjt till x är lika med 8. De är likadana, så det betyder att vi kan addera dem. Så addera dem. Det finns två stycken sådana, så vi har två stycken. 10 upphöjt till x är lika med 8. Då kan vi dividera med 2. Så har vi den och den. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med 4. Då kan vi ta logaritmen av dem för att lösa x. Så har vi log lg då. 10 upphöjt till x är lika med lg 4. Vi ska använda den här. Så har vi x. Log 10 är lika med log 4. Och det här är 1. Så har vi x är lika med. Min räknare säger så här. Log av 4. Log av 4. Är 0,6. 0,6. Det funkar inte med min och den exakta, det här är ungefär. Och den exakta är x är lika med log av 4. Okej. Okay. Ska vi titta på nästa. Här, C. Det finns två olika sätt att göra den. 10 upphöjt till 2x är lika med, dividera med 10 är lika med 100. Det finns två sätt att göra den. Kan ni göra att det här är division som man kan multiplicera med 10. På andra sidan är 10. Så har man 10 upphöjt till 2x är lika med 10 upphöjt till 3, alltså 1000. Så vet man att det är 1,5 då. X är
1,5. Men jag skulle vilja att vi löser den här hela med, utan att multiplicera, med exponential form istället. Så jag skriver om här 10 upphöjt till 2x dividerat med 10 är lika med 100. Och det är en division, så här finns ettan där, så har vi 10 upphöjt till 2x minus 1 är lika med 10 upphöjt till 2. Och då kan man lösa direkt, men jag vill lösa den genom att använda logaritmen, så LG. Vi har 10 upphöjt till 2x minus 1 är lika med LG 10 upphöjt till 2. Så den här går till, går ner den här. Så har vi 2x minus 1 i parentes då LG 10. Och den här går ner också, så 2 LG 10. Den här är 1 och den här är 1. Så har vi 2x minus 1 är lika med 2. Så har vi plus 1 där. Plus 1 där. Så har vi 2x är lika med 3. Som ni så att x är lika, som jag har sagt här redan här. X är lika med 1,5. Skriver här. X är lika med. Man dividerar båda med 2. Så har man 1,5. Titta på D nu då. Vi har D. 10 upphöjt till x minus 0,2 multiplicerar med 10 upphöjt till x är lika med 40. Och den här kan vi, har gemensam faktor som är 10 upphöjt till x som ni ser där. Och det här är 1 som kommer att bli kvar där, minus 0,2 är lika med 40. För er som har inte förstått den här är exakt samma som att det här är 100% eller 1 minus 20%, alltså 100% minus 20%, så får man 80% är 0,8 egentligen här. Om jag kanske kan visa att den här 10 upphöjt till x är exakt samma som så 10 upphöjt till x 1 multiplicerar med 10 upphöjt till x den här som visar här nu så har vi 0,8 den här blir 0,8 multiplicerar med 10 upphöjt till x är lika med 40. Min miniräknare säger 40 dividerat 400 dividerat med 8. Så har jag 50. Alltså man kan dividera hela den här med 0,8. 0,8. Så att den blir 1. Så har jag 10 upphöjt till x. Och sen multiplicerar man med 10. Multiplicerar med 10. Så har vi 400 dividerat med 8. 400 dividerat med 8. Så har vi 50. Och nu är vi redo att ta log av den båda. LG. 10 upphöjt. Upphöjt till x är lika med LG 50. Och sen har vi x LG 10 är lika med LG 50. Och den här är 1. Och då x är lika med LG 50. Eller ungefär har vi LG 50. Kan ta fram min räknare så blir det 1,7. Fick jag. Ungefär 1,70 med två decimaler då.